ska ju ramla så ihjäl så man kan stressa. Herregud! Oh shit! Hur fan? Jag hann inte se. Hur gick det, Oskar? Hur fan gick det? Nej, men hur fan kunde hjulet bli så där? Fingret. Nej, det där. Tack. Men hur fan kunde det där gå till? Jag vet inte, fram hjul, Oskar. För nya däck kanske. Balancing very steady on the stone. He's going for a pedal kick up there. We are in cold Sweden, where the elk is born. A bow, look at that. And here.
bli någonting alls. Ha ha ha.